Ja, här på plats i Gori i Georgien så har vi hittat tre svenska fans faktiskt som åkt hit bara för den här U21-matchen. Underbart, vilka är ni? Jan-Erik heter jag, stockholmare, Södermalm. Ja. Johan Tyresö, bajare. Lola, bajare. Ja. Berätta då grabbar, vad gör ni här? Sverige spelar ju mot Danmark ikväll, en annan otroligt viktig match. Oj! Damer eller? Ja, vi har lite ågen för den matchen, så det här är en resa för att fly den matchen. Sen så tycker vi det är skitkul att se dem här. Vi blev lite frälsta i Tjeckien då när U21 gick där nere, så det var kul att se dem. Och sen, det här är ju vårt OS-lag. Det här är ju början till vårt OS-lag, så vi vill gärna följa dem lite grann. Synd att det inte kommer fler. Vi försökte få med Camp Sweden och sådär, men det gick inte. Så att, de var upptagna på annat håll, hörde jag. Ja, inte. Men hörni, det är ju inte en escorts direkt, och det är inte så lätt att man tar sig ner till Georgien för att kolla på den här matchen. Ja, det är smidigt. Alltså, vi tog flyget och mellanlandade Istanbul. Det tar 5 timmar någonting. Alltså. Det är som en lite längre weekendresa faktiskt. Ja. Jag gillar det skarpt, så det går jättefort att ta sig hit. Rekommenderar till alla att åka till Georgien och Tbilisi. Det är underbart. Är det. Och sen var det här kul också. Det här är ju Stalins hemstad. Så vi har varit på Stalinmuseum nu. Helt sjukt. Ja, hur var det då? Ja, det var sjukt kan man säga. Det var äckligt på något sätt. Ja. Men ändå, det är en del av vår historia. Så att, ja. Det är roligt att göra såna här resor när det är lite udda. Men ni måste vara riktiga hardcore-fansen då som åker ner på en sån här grej, eller hur? Ja, hur det är vi. Ja, vi har sett dem på många ställen. Vi har varit i Moldavien och Kazakstan och sådär, följt landslaget och A-landslaget. Så jag tänkte att vi måste till Georgien, vi har aldrig varit där och hört mycket om maten. Maten är helt fantastisk här i Georgien. Sen igår var vi på svavelbad, låg och mös lite så här, riktigt skönt var det. Så att jag rekommenderar starkt det här landet. Ja. Underbart. Då börjar matchen. Ja. Det är fantastiskt. Nu håller vi tummarna för. Dags för andra halvlek. Ja, dags för andra halvlek. Det kör vi. Ja, Sverige! Kom igen nu! Ja!